Att arbeta med forntiden kan vara utmanande och den innefattar en stor tidsrymd. Människorna har utvecklat seder, bruk och traditioner i samhällena, i Skåne tidigare än resten av Sverige. I vissa perioder sker det enorma förändringar i försörjning och kulturer, medan i andra perioder är det betydligt mer stabilt. Det kräver mycket kunskap. Det är mycket information som ska letas upp och omsättas för att kunna användas i undervisningen. Tillsammans med lärare och Malmö Museer har Pedagogisk Inspiration Malmö tagit fram ett lektionspaket om forntiden ur ett Malmö-perspektiv. I lektionsmaterialet bygger eleverna sina historiska referensramar med hjälp av sagor och faktatexter som knyts till platser. Arbetet börjar i nutid för att befästa begrepp som bostäder, föda och kommunikation. Arbetet fortsätter sedan om dåtid. Stort fokus läggs på Vi vet vad vi vet och betydelsen av arkeologi. Utifrån vad vi fått reda på genom arkeologiska grävningar får eleverna arbeta med tidsperioderna jägar och samlarstenåldern, bundestenåldern, bronsåldern och järnåldern. Förutom det historiska perspektivet finns ett stort fokus på att bli bättre på att skriva faktatexter. Arbetet blandas med läkare, bygga av långhusmodeller och konstruktion av instrument som anknyter till tidsperioderna. Samtalet och samarbetet är arbetsredskapen. Utifrån sina kunskaper om nutiden och dåtiden får eleverna fundera över när framtiden börjar och vad den kan innehålla. Genom att arbeta med platser i staden som anknyter till tidsperioderna får eleverna en inblick i dessa tider, men skapar samtidigt själva en känsla för platsen och gör staden till sin.